Oh, apropå träning, Ova, så kan man ju träna lite annorlunda. Oh, man kan ju liksom... Jag fick ett bra tips här av en tjej då. Och från Sverige till och med. Man kan ju ha vattenflaskor, vet du. Och i Thailand då har de ju tunga vattenflaskor. Så vet du, gap! No bye, gym gym. Bara... Ja, kom, kan vi se. Typ så här, vet du. Ja, har vi ju. Kan man ha exercise, vet du. Så. Och sen när man kan starta med små, va? Och sen efter 10 sådana. Och sen kan man ta tyngre sen vattenflaskor, va? Det finns ju 5 kilo så. Sen kan man för axlarna då, va? Så, vet du. Thai-vatten här. Thainam. Very good. Så, träning. Oh, good. Ja, men... Ja... Träningssätten är många, vet du. Det kan finnas 10, det kan finnas 20, va? Det är jätte... Men vi säger 5 då, va? Hantlar, så, va? Simma menar jag. Och sen har det ju olika... Man kan gå ner, spagat, typ så här, så... Och sen har vi det här då, att älska då, very much, vet du. Pumpa, vet du. Tut, så här, va? Ja. Hänga i repstegar och... Ja, stå på huvudet och... Ja, kuta runt, vet du. Mm. Det är inte fan, vet jag. Det var en jävla bra vignett, va? Jag heter Lars-Göran Dikander och det här är min fru Samliang. Smile! Idag ska vi prata kost. Kost är viktig för att gå ner i vikt. Jag har ingen utbildning för det, va? Men min fru, hon är bra på att laga mat då. Thailändsk mat, kryddad mat och okryddad mat. Och hon ska idag försöka... koka ihop någonting som heter papaya på pop. Det är en vegetabilisk kost. Hacka, vad fan heter det? Morot då? Nej? Keros. Det är inte vet jag vad det är morot är bra för. Eller? Det vet vi inte jag. Arevang. Det är väl en typ citron då, kan man säga. Thailändsk citron då. Garlic. Garlic, vad fan menar, vad är garlic för något? Garlic. Om jag går till en restaurang då, i en thai-restaurang och beställer då chicken och rice, garlic pepper, har man den. En annan viktig sak, det är frukt. Så Samyang har ordnat en liten fruktkompott här på en tallrik med äpple, apelsin och... Någon slags orange, kan man säga. Ja, så det är ju bra när man går ner i vikt då. Med att tillföra kroppen vitaminer då. Får man inte få vitaminer genom viss kost då, maten. Då tillför frukten vitaminer. Ja! Oj. Så ska du göra för att gå ner i vikt, vet du. Motionera, äta lite, oj, så man blir happy. Att vi har 5 saker som vi kan tänka på om du vill gå ner i vikt. Äta vegetabiliskt. Undvika kött. Utan ska äta chicken. Och fisk är bra. Du ska tänka på att... Nej, nu glömmer jag. Jag säger sam då. Yeah. Nung. Song, sam, kap kon kap. Hej. Idag ska vi ta lite massage. Och thai-massage är ju väldigt bra för kroppen för att gå ner i vikt och bli lite slim då. Och thailändarna, de går ju på massage.
Vi säger en gång i veckan i alla fall tar de massage. Som Patum här, hon har ju tre olika alternativ då. Det är thai-massage, helkropps. Och sen fotmassage. Handmassage. Det är så här, vet du, att massagen, va? Den tillför ju kroppen också massa rörelser, vet du. I muskler och allting, va? Så det ska bli mjukt, va? Are you ready? Yeah. For massage? Yeah! Okej. Okay. Så nu tar vi en kroppsmassage med kläder på. Sen har man ju massage då utan kläder. Om du stressar då, om folk stressar och jag ska hinna med det, jag ska hinna med det, jag ska hinna med det. I hemmet, på jobbet, de blir tingtång, de blir sjuk. Av stress blir man faktiskt sjuk. Så där. Då är jag omklädd och färdig för en hel massage då. Thai-massage. Och det ska bli skönt, tror jag. Au! Nej, nu. Au! Massage, du. Oj, det är tortyr, du. Fan. Oh, hon är på punkter här, va, som sen muskler i ont, va? Ja, vänta lite. Ja, men det är finit nu. Ja, nu är det finit. Nej. Ja, tyst nu. Hallå. Hallå, darling. Yeah, good. Good, eller? Good, eller? Ja, nu har jag och min fru fått en bra massage. Som jag kanske kommer må bra av då. Och sen har jag listat fem saker som jag tror kan vara bra för dig då. Det är att sluta stressa. Tänk positivt. Du kan läsa en god bok. Gå en liten promenad. Gå på en massage om man är i Thailand då. Du kan göra vad du vill, va? Se på tv, se på någon bra movie. Var glad. Jag gillar ju dansband då, så kan man ju gå ut och dansa då. På något dansställe med Toleis och Drifters och Blenders och Martinez. Så det är väl fem saker som jag tycker kan vara bra då. I vårt eget Blue Hawaii. I vårt eget Blue Hawaii. Att plastikoperera sig kan för vissa vara ett sätt att öka sin livskvalitet. Att flytta till varmare breddgrader är ett annat. Och det är precis vad Lars-Göran från Gävle har gjort. Som volontärpolis i Pucket har han stora kunskaper i allt som har med säkerhet att göra. Något han gärna delar med sig av. I LG tycker till. Hej, jag heter Lars-Göran Dikander. Idag ska vi prata om säkerhet för turisterna då som kommer till Thailand. Största problemen vi har, det är trafiken. Trafikolyckorna. Det var ungefär 10 trafikolyckor om dagen. Och folk som inte har hjälm, de skadar sig in i helvete alltså. Very good. My best friend i police station i Chalong. Chalong polis här, men det är problem med helmet och bike key, va? Helmet. När man hyr en motorcykel, då ska man se till att man får med en hjälm. Och det här är ett bra exempel, va? Här har vi ingen registreringsskylt. Olagligt, va? Hopp. Hej. Du kom från Sweden, va? Va? Från Sweden? Ja. Jag ser att du har hjälm och det är bra. Ja. Att du följer lagen, vet du. På med hjälmen nu så blir det okej, vet du. För det är lag på det. Ja, kör försiktigt, okej då? Ja, tack så bra. Och då lämnar vi trafiken då. Sen har vi en till sak då som är också väldigt förekommande. Mycket, flera gånger i veckan har vi robbery, va? Hallå, kom. Vi har män i robbery, va? This bag, you go... Off the road, you take them for this side,
This right. People coming motorbike or robbery. Yeah, so people for go hospital, de coming på motorbike, same same va? Think so? So far, yeah. Vi har polis checkpoint här alltså. Så jag måste ha helmet va, för problem va? Ja. Så vi får pay fine vet du. Så you have helmet eller? I have helmet. One helmet under there, yeah. Ah, men, police now standing here. Ja, men you must have helmet full of law vet du. Ja, okej. Okay. Helmet every time you're driving va, för no good va, för Thailand om inte man full of law vet du. Sen take this om du får problem med people eller får problem till polis. Det är till embassy. You come from? Germany. Okay. Thank you. Ja, och sen helmet va? Okej. Okay. 100%. Ja. Avslutningsvis vill jag ge lite goda råd då. Fem saker då som man måste tänka på, det är att alltid ha passet på sig. Nummer två, att du har körkortet på dig. Nå missförstånd. Klart. Nummer tre då, det är drogerna. Om du ska åka till Thailand och hålla på med droger då, med marijuana, med metamfetamin då, då ska du stanna i Sverige, säger jag. Då får du det bättre på fängelset. Nummer fyra då, sex och kondom. Det hör ihop, vet du. Så det är viktigt att ha kondomer, dubbla kondomer, vet du. Och med det så vill jag väl avsluta då och säga tack för idag då. Välkommen åter till Thailand.